var covid. Men det är Mille. Är det jag nu igen? Oj. Kan jag stanna kvar? Ja, det är så bra. Jag är kvar på scenen. Ja, det tycker jag. Jag tycker att du ska hjälpa till och sjunga. Jag tänker att jag och min kör kan hänga på, eller? Ja, det kan jag. Löser ni. Vi ska spela något som heter Bullseye. Bullseye. Och det är av Blackness. We got the funk.